Hämta din herre! Ja. Man än vänder sig som han har slutat. Det var inte det du säger! Den skulle visa hit. Tjänare som tog hand om kroppen. En annan tjänare? Ja. Ditt svek ska jag tvätta med din älskares blod. Nyss hade jag två herrar. Och nu har jag en herre och en fru.